Det går att hämta in all text från ett dokument till ett annat i Word. Och det jag har gjort nu det är att jag har ett dokument här öppet och sen har jag ett annat dokument sparat på min dator som jag vill hämta all text från. Och det vill jag lägga sist och det första jag gör då det är att jag går till slutet på detta dokumentet. Här. Och så väljer jag att jag vill infoga en sidbrytning för det som jag nu hämtar in vill jag ska börja på en ny sida. Då hamnar jag automatiskt på den nya sidan. Och sen så går jag till infoga, eller där var jag ju faktiskt redan. Och så väljer jag att jag vill infoga ett objekt. Och det jag vill infoga som objekt är text från en annan fil. Här letar jag upp dokumentet som innehåller texten jag vill hämta in. Så jag markerar det och väljer infoga. Och här får jag alltså in all text från det dokumentet jag valde att infoga som objekt. Däremot så får jag tyvärr inte exakt samma formatering som det var i det dokumentet som jag infogade. Utan det kommer att se lite annorlunda ut. Och jag har tyvärr ingen aning om hur man i Word kan lösa så att man får in ett dokument med samma formatering. Utan den här metoden kan du använda om det är viktigt att få in just texten. Men där utseendet är av en underordnad betydelse.